allihopa. God morgon. Vill så gärna säga att jag förstår. Ingen annan mår som vi mår. Slänger kläder runt omkring oss. Varför ska vi hålla på varje natt? Hon tar honom på bara gärning när han bedrar henne, och då gör hon också slut med honom. Och bestämmer sig för att nu ska hon lämna alltihopa. Och så ska hon... Olle, du är ju artist. Mm. Mm, bra. Berätta mer. Du gillar musik? Ja, det kan man väl säga. Och bullar! Ja, exakt. Och så ont i halsen. Ja. Kry, trygg vård direkt i mobilen. Haka på här nu. Upp och hoppa. Sträck ut er ordentligt.